Jo, det är precis som hon säger att det råder en tystnadskultur kring det här. Skjut och tig är ju ett begrepp som, som faktiskt sägs just när det gäller ja, tjuvjakt kanske helt och hållet, men i synnerhet när det gäller rovdjur. Så att, det, det handlar ju naturligtvis om att, som hon säger, att, att verkligen komma någon på spåren. Och i och med att de fick den här telefonavlyssningen så blir det ju att de här männen, deras fall blir ju egentligen den moderna teknologin med allt från återkameror där man då, en återkamera skickar ju, skickar ju alltså iväg då en bild exempelvis till en mobilenhet och det har ju polisen kunnat se. Så där får man ju kunna hitta de här platserna också och sakta men säkert liksom bena upp det här. Men det rör sig om naturligtvis otillgängliga trakter oftast och så vidare. Så att I det här fallet så är det just den här moderna teknologin som har hjälpt polisen och skälpt de här förövarna. Då. Mm. Hur allvarligt är de här brotten som de här personerna misstänks för? Ja, det är klart att det är allvarligt. Man hör ju på straffsatserna här som kanske till och med kan ligga uppemot fyra år. Och man, man ser ju väldigt allvarligt naturligtvis på den här typen av brott eftersom det är särskilt skyddsvärt vilt, alla de här djuren. Då. Så självklart är, är det ju det, men om man, man tittar tillbaks tidigare i, i, i eh, tiden så det är väldigt sällan någon som har dömts till väldigt långa fängelsestraff. Det finns ett jaktbrott som var 1999 med, med en man som Eh, dödade tre björnar som man sen också högg huvudet av dem eh, och eh, det blev så småningom i tingsrätten fyra månader för jaktbrott. Utan att ha riktigt de detaljerna så kan man väl säga att det är väldigt sällan det är långa straff. Men det är klart att när det blir sådana saker som att du kanske plågar djuren. så alltså, hörde Åse berätta lite grann om att man har använt sig av störar när man har haft en, en, ett lodjur i en fälla. Eh, och det är ju liksom oavsett om man har jagat eller inte. Så ingen ska ju plåga ett djur på något vis längre än, än att man ska förkorta dess lida. Det, det är ju all jakt. Va? Så att, det här har liksom tagit en, en dimension extra alltså, ovanpå det här med tjuvjakt. Man har inte bara dödat, man har alltså, alltså plågat djuren också. Och, och det är klart att det är ju, är ju försvårande. Så ser jag det i alla fall. Mm. Och de här fem männen, de ska ha jagat utan tillstånd. Vad vet vi mer om de här männen? Eh, ja vi vet att eh, fyra utav fem är eh, renägare, är renskötare. Eh, och, och det är ju så att i, i de här områdena, det är ju det är de som kanske är närmast loge. och Det finns ju en komplexitet i det här som, som är en, egentligen en helt annan sak. och Det är ju det här med det, det hårda tryck som jag tror att många samebyar eller jag vet att många samebyar upplever att man har alldeles för stort uttag egentligen. Där rovdjuren helt enkelt tar för mycket djur. Och det, är, det, det är ju en, stat, en grej mellan staten då egentligen där ersättningsnivåerna kanske var alldeles för låg och är så. Så det, är klart det, det finns ju då ett... Ibland säger man rovdjurshat, men det är klart att det, det blir snarare kanske att man tycker att det är för mycket rovdjur och eh, att man känner att man måste göra någonting själv. Och därför är det ganska vanligt, det finns ett stort mörkertal i, i kring det här. Men att, att gå från det, att liksom försvara att, ja, sin rengjord, till att plåga djur, det, det, det känner jag liksom inte igen att det finns i, i det samhället normalt sett. Så det, det tycker jag är väldigt förvånande, liksom det är försvårande. Mm. Du är själv och har följt eh, och rapporterat om just såna här liknande fall. Eller, ja, jag vet inte om man kan säga liknande fall tidigare. Men hur, har du varit med om den här stora omfattningen förut, Peter? Nej, aldrig någonsin. Alltså jag har aldrig hört talas om det överhuvudtaget. Inte så här många. Och nu har jag ju precis liksom börjat titta i, i, i åtalet här då, exakt vilka punkter det är. Men man kan se ganska snabbt att här har man ju jobbat tillsammans. Man har bytt material till fällor. Man har liksom haft den här telefonkommunikationen mellan varandra. Så, så helt klart är ju det att det här har ju pågått under en, en lång tid och det var det som jag ser det då, ändå ganska utstuderat där man faktiskt har ja, Kanske inte planerat helt och hållet, men när man väl har, har liksom hittat exempelvis hade man en järv vid en åter och en åter är ju en sån här man lägger ut liksom någon form av köttrester då vanligtvis för att locka till sig djuret. Då. Eh, och då har man kunnat dokumentera där, där finns det en järv och då har man liksom sagt till någon av de andra andra, där har vi järven och var har vi åteln. Så att man har ju så att säga, styrt det här tillsammans eh, på olika sätt. Sen är det ju hur exakt inblandningen har bestått i vem som har varit mest aktiv och så vidare. Det kan jag inte riktigt säga än och det kommer väl naturligtvis också själva domstolsförhandlingen så småningom att, att, att visa. Då. Mm. Eh, vad kan du berätta om, du har ju följt det här fallet, vad kan du berätta om polisens jobb? Ja, det är ju så att eh, hela liksom utredningen har ju skötts ifrån Västerbottenspolisen, eller Umeå polisen egentligen. Det, det, det Norrbottenspolisen har inte egentligen varit inblandad i det här. Nu är det ju också så att de tydligen saknar lite utredare på den här frågan så det har ju flyttats lite grann hit. Och, och, och det ser man också, jag har ju pratat med Olle Andersson som är då ansvarig för grova brott i, i Umeå här kring, kring det här fallet och hur det är. Och, och han säger det, för det oftast kommer det fram att man tycker att nej, men polisen sätter inte till några resurser och så vidare. Men, i och med att det är så svårt, oftast har man kanske inte ens, man har ingen kropp, för man har liksom inga bevis egentligen mer än att man har fått ett tips om att någon har skjutit och, och vi pratar ju på många håll och kanter väldigt stora vidder där det egentligen inte Ja, det finns ju ingen automatisk bevakning på något vis. Men i och med att man har fått det här tipset så, så har man ju satt in de här resurserna som har behövts. Och det är klart att bara resurserna att ha någon som, som lyssnar av, det, det, är klart att det, är, det är nog lite mer än vanligt. Men man hade nog på känn att här kunde det faktiskt leda till Ja, så småningom kanske fällande domar, det får vi se vad domstolen säger. Då. Men, men att man kände att det här var så pass hett att man kunde gå in och sätta de här resurserna. Och Det säger man ju också, många gånger så, så inser man ju att nej, vi har inte en chans att, att klara av det här brottet och då kanske man inte lägger så stora resurser på det. Men får man de här tipsen eh, exempelvis, ja, då, då säger man åtminstone själv att man är beredd att lägga till de resurser som, som krävs. Därför att ja, som sagt man ser allvarligt på den här typen av brott. Mm. Och en stor hjälp som polisen fick var ju när de gjorde husrannsakningar i de här männens bostäder. Vad var det de hittade då, Peter? Ja, det har ju hittats en... Utan att ha ett exakt koll på allting så, så har man ju hittat... Eh bland annat någon björnskalle i en frys, man har hittat björnskinn, man har hittat delar från fällor och, och olika sådana konstruktioner har man hittat. Och sen är det ju ett antal vapen och eftersom det finns någon form av vapenbrott där så kan man tänka sig att det kanske inte har varit så att säga, legala vapen som de själva använder kanske vid jakt eller något annat. Men det vet jag inte riktigt säkert. Men bland annat så har man ju använt ljuddämpare. Det är i sig inte ovanligt eftersom det kan man få via normal licens. Så att säga. Men det ska ju vara kopplat till ett visst vapen och så vidare. Så det är ganska noggrant med det här. Men, men det var ju som åklagaren Åse Schultz sa också att eh, beslagen, det är, en, det är en gedigen lista. Eh, så allt från beslag till att man har tömt telefoner på den bevishanteringen. Eh, skulle jag säga att bevisläget verkar ju eh, bra eh, i, ur åklagarens synpunkt. Eh, det, det är ju den känslan jag fått när man pratar med polisen också. Mm. Du var inne lite på det tidigare Peter, men vad, vad är det som har drivit de här männen till eller vad är det som gör att folk bedriver tjuvjakt? Ja, alltså man ska skilja kanske lite här på vad, tjuvjakt. Det kan ju finnas en del som, som helt enkelt skjuter ja, älgar, renar, hjortar eller något annat och då kanske det är mera kommersiella delar. Då. I det här fallet så är det oerhört svårt. att göra. Alltså, du, du kan inte liksom sälja en, en järv vidare till en restaurang. eller Björnkött är något som, som förekommer, men de där bitarna är ju, är ju jättesvåra. Så att Jag skulle säga att, Det är ju bara spekulation. Det, det, måste, det är ju de här männen själva som kan svara på varför de har gjort det här. Men, men någonstans så är det ju hela den här delen med att man anser att det finns för mycket rovdjur. Eh, skulle jag tro att Det är så. Och det var lite jag som jag var inne på. ändå. Och, det är ju en, en sak, men, men just att gå det här steget längre och, och alltså plåga djuren och så vidare. Det, det, det känns ju eh, märkligt i, i det fallet, för det, det finns ju inget som helst syfte med det och, och det, det är ju fullständigt oförsvarbart på alla sätt och vis. Eh, men som sagt, det, det är den enda spekulation jag kan ha. Liksom. Det är ju att man helt enkelt vill minska antalet eh, rovdjur i, i de trakter man, man eh, Huserar, så att säga. Jag kan inte se att det finns någon annan anledning. Ingen, ingen kommersiell bit. Jag tror att det är oerhört svårt att exempelvis avhända sig att sälja ett, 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 ett björnskinn. Det, det är så pass rigoröst. För det är ju så också när Alltså när Länsstyrelsen under björnjakten så har man ju koll på, på varje skinn. Alltså de blir chipmärkta, man sätter in en liten grej så att, så att man hela tiden... Det ska följa skinnet. Om du så småningom ska sälja ett björnskinn som du har skjutit på en legal, legalt skjuten björn så är det jätterigorösa bestämmelser där så att man verkligen har koll på att det är det skinnet som, som förs vidare och ett icke chipmärkt skinn som någon exempelvis sätter på en vägg och det kommer fram senare, ja då är, då är det i sig åtalbart att, att, att ha det. Så att de reglerna gör ju att det, det är på det sättet man kan bevisa att björnen då är illegalt skjuten i det här fallet eller, eller snarare som det är frågan om. Mm. Och de här djuren då som har utsatts, med björn, järv och lojur, du som är jägare, det är väl strikta regler kring när man får jaga just de här djuren? Ja, oh ja. Det, är ju, det är ju jakttider på, på, på de här och, och eh, järv har ju ingen särskild jakttid heller egentligen, utan det är ju, det är ju mer att eh, man i, i vissa samebyar får tillåtelse att, att bedriva så kallad skyddsjakt på en eller ett antal järvar där man helt enkelt har hittat eh, så pass stark förekomst att, att man får göra det. Så att, eh, och det är väl kanske lite grann det också. När, när eh, sånt här händer på sommaren så är kanske också allmänheten lite mer vaken än björn som tjuvskjuts på hösten i samband med älgjakt eller något sånt. där, Det är ju ingen som reagerar exempelvis för, för, ett, för ett skott utan det är, det är ju helt normalt. Men ett skott på ett ställe, vi säger det mitt i sommaren, då, då väcker det ju folks intresse. Vad, vad var det där? Nu vet jag inte om det är ett sånt tips man har fått så att säga, första gången, men, men just när det ligger också i fel tid, då är allmänheten mycket mer uppmärksam på, på vad som händer och, och då kommer ju tipsen. Och det är ju, Också lite grann vad polisen säger, att man vill ju ha in mer tips. Även om de ibland är vaga så vill man ha in tipsen. För att det är ju ett sådant läge att man, man vill ju ändå få liksom hum om vart det kan förekomma för att kunna lägga då lite resurser på det. Och som i det här läget då med bevis via telefon och så vidare så, så har, har det ju gått vidare. Men just att eh, smäller skott på fel tid så att säga, det är definitivt något som, som gör att allmänheten reagerar.